Hubben är såld och vi hade ju faktiskt planerat att åka på husbilsresa i vinter igen. Och nu har vi ingen husbil. Vi har gjort så att vårat Europaäventyr startar med tåg. Och imorgon klockan 6:15 så står grannen redo här med sin bil och öppen baklucka. Och då ska vi ner med väskor och grejer och hundarna alltihopa. Och så ska vi ta tåget söderut. Och ni får hänga med. Nu är det lite halvstressigt. Jag hittar inte alla grejer och vattenflaskor och grejer. Och så står grannen och skottar nu. Det är 1 meter snövall utanför garageporten. Det har snöat jättemycket hela natten. Otroligt alltså vad mycket snö. Kolla den högen där. Nu har vi stannat i Gävle och här är precis lika mycket snö som på alla andra ställen. Och där borta ligger Brynäs. Många fina byggnader och gator och små samhällen i Gävle som vi ska besöka framöver. Där är det rätt. Ja, du kan prata. Jag var tvungen att slänga mina jeans som jag brukar ha på mig för de sprack rätt över benet när jag skulle dra upp dem lite. Så jag hittade på andra jeans och de var jättetröga i midjan. Jag kan inte förstå det. Tröga? Ja, eller tajta, trånga. Så att, men de börjar töja sig nu. Ja, som ni förstår så är det ju tåg som gäller nu då. Så nu sitter vi och väntar på tåget. Men det är bara försenat 5 minuter. Trots all snö. Så det var rätt skönt. Och vi ska byta tåg i Stockholm. Och det är alla tågen går söderut. Ja. Nu går vi. Ja, vad sa vi nu? På 12A. Nu väntar en tågresa på 4 timmar och 20 minuter. Så vi måste rasta hundarna lite här nu. Innan vi hoppar på det tåget. Och det går om 40 minuter. Så det var ju käckt att vi har lite tid där. Ja, duvorna har slagit sig till ro inne i centralstationen. Ja, nu är vi ute på vårt livs äventyr, höll jag på att säga. Och det är liksom bara början på det starten så här idag. Och vi börjar med tåg helt enkelt söderut. Och det är för att vi har beställt en grej. Den ska vi hämta idag. Så längre bort än så blir det inte. Vi ska hoppa på ett tåg här nu om en halvtimme drygt då. Och det här är så jävla spännande. Det är så kul det här. Nej, men det kommer lukta nytt. Så häng med nu. Ja, nu har vi intagit varsin kopp kaffe och
två wrap med skivad leverpastej och rödbetssallad på. Och det var så gott. Det var riktigt gott. Det var som en liten picknick på tåget. Vi närmar oss slutdestinationen. Och jag har... det är lite uppdatering det här som ni förstår. Jag har kontaktat den personen som vi ska träffa som ska hjälpa oss till den här grejen som vi har beställt då. För vi vet inte riktigt hur vi kommer dit. Från stationen där vi hoppar av om, kan det vara, det är 2 timmar. Det är 2,5 timmar kvar. Så vi ska vänta på ett sms från honom nu. Om man riktigt tur kanske han kommer hämta oss, annars får vi ta en taxi. Men uppdatering följer och ni hänger med. Vi har precis landat på Lunds centralstation och är så förväntansfulla. En kille som heter Fredrik ska komma och hämta oss. Det är vinter och det är riktigt snöigt och moddigt och ja, det är en riktig vinterdag är det. Bara några kilometer, 10 minuters bilfärd ungefär bort. Vi åker dit och kollar vad det är för någonting. Här inne ska vi hämta något trevligt nu. På 4 hjul. Alltså militären Ditec-behandlar sina... Nej, de rostskyddar. Eller rostskyddar, ja. Ja, det gör de här med, ja. Ja, de är rätt stora för rostskydd. De är nya och så är de från Italien så att de måste rostskydd. Ja. Nu jädrar, nu blir det spännande. Nu ska vi in och kolla vad vi har inhandlat för något. Här står polisens bilar. Ni som är skarpsugda, ni kan ju skönja något där nere. Är det okej om jag filmar eller? Jag darrar lite. Lite som han ser så kort ut för han är så hög. Han är inte så lång heller. Fan vad gött, den har stått inne också. Ni har ju sett hur vädret är. Och jag var lite orolig för att den skulle stå ute och vara full med snö. Men den står ju inne och är Ditec-behandlad. Det är skakigt alltså. Jag vet inte vad det är. Ja, får se. Oj. Ja, det luktar så nytt. Ja, till och med plast på handbromshandtaget. Ja, jag ser det. Vi får byta ut de här pappslapparna mot de som vi tog med det. Jag vet inte, jag föreslår att vi åker till någon parkering eller någonting. Kolla lite, ja. Jag ska säga tack och hej till dig också, Fredrik. Älskling, ska vi vänster? Vi ska höger. Oj, ska vi höger? Hur läskigt? Ja, det är görläskigt. Högsta kanten där. Det känns som nära kanten. Nu får vi vara lite uppmärksam.
Vad vitt det blir. Säkerhetsbälte. Ja, just det. Vad Hur heter känns det? Vad heter det? Du får köra på en sån här parkering. Vi får hitta en parkering någonstans. Så vi Du får... kanske måste tanka, va? Eller? Va? Tankning. Ja, det tror jag inte är någon panik. Det lyser ingen lampa så det är ingen panik. Nej, det är ju en tredjedels tank. Okej. Mm. Men jag känner att det hade varit gött att komma... Ja, och landa lite igen. Ja, precis. Och gå runt lite, sätta på strömmen och prova grejerna. Prova lite, ja. Jag ser att lamporna lyser på utsidan i alla fall. Ja, det gör de. Ja. Älskling, det här känns mycket större än hubben alltså. Ja, det är större. Det är mycket större. Men det beror ju på att du sitter så högt och allting är stort, vet du, här fram. Det är inte så trångt. Jag tänker om vi ska ta oss ut på motorvägen och så ta oss till första bensinstation kan det vara någonting. Det kan ju inte vara så jävla långt på. Nej, nu kommer vi ut här. Vi ska ut på någonting här. E22 eller vad är det? Ja, vi ska följa den här vägen ett tag, va? Nej, om 1,4 kilometer kommer du ut på. Ja, och det är inte mer. Nej, du följer den här bara så kommer du ut på en Fan vad roligt. Känner du det bara stinker nytt i bilen? Ja, det luktar plast. Det luktar nytt, gör det. Fantastiskt. Fan vad roligt. Så jävla kul. Du står så. De stora hyllorna var bakom sätena tänkte jag på. Kommer inte ihåg att det var så. Han sa det, han som hade gjort behandlingen. Jäkla fin bil. Ja, de har varit inne och tittat. Ja, han sa kul. Ja, vad heter det? Vi gör så att vi kör en sväng här med vår nya bil och så återkommer vi om en liten stund när vi har parkerat. Får känna och klämma lite på det, tända upp ljuset och jag har inte varit inne i bilen. Vi ska plasta av, för jag tror det är det som luktar så hemskt. Ja, det sitter plast på dynorna det sitter och plast grejer. på dynorna. Ja, det tror fasen det är. Allt sånt där ska bort. Och så ska vi lägga någonting här på golvet. Precis. Det är ju sån här... Jag ska ta med skorna. Nålfilsmatta här fram. Vi måste in på Biltema och köpa en plastmatta till förarsidan här. Har du inga skor på den nu då? Jo, jag har det, men jag var ju torr nu när jag hade gått inomhus. Ja. Oj, det är varning low fuel. Ja, men då måste vi tanka då. Då tar vi första bästa. Men vad fan, den visar ju... Ja, det är ju säkert... Man säger väl till i tid. I Tyskland är det olagligt att få bensinstopp. Vilket fint ljus det var i duschen. Vad tycker ni om den nya bilen då? De törs inte gå på golvet, de stannar på täcket båda två. De tycker det var läskigt. Du har vatten, Olli. Nu har vi tankat fullt. Och det gick på 78 liter. Det är 80 liter i tanken. Ja, 80 eller 90 tror jag det var. Ja, 90 kanske. Så det var ju ganska mycket. Vi måste kolla vad reserven är egentligen. Så nu ska jag göra rent mina händer för jag luktar diesel nu när man har tagit det här handtaget. Och när man har en ny bil så vill man inte ta med dieselluktiga händer på nya säten och allting. Det är fin älskling, det är fina. Nu lyser det i skåpen här. Ja just det. Det hade vi en fundering över det. Huruvida det var belysning i de skåpen. Vi ser också den här. Det är det. Det var kristallglasen där kanske. Ja, det kanske kan vara de där små upp till och de andra ner till. Nej, de ska vi sätta fast. Jag tänkte vi kan sätta de här bubbelglasen. Bubbelglasen kan vi sätta där. Ja, fast det är klart. Det verkar inte vara några sådana fästen för att hänga glas och då får man ju kanske ha någon typ av magnetlösning eller något där då. Ja, det var inget. Vi kanske ska dra fram den istället. Så lägga in den. Undrar om det är någon belysning här inne. Det är dubbla 230-uttag och ett. Fan vad det snöar ute. Det är så mycket plast här. Ja, vi får lägga det i lastutrymmet, plasten.
Är det alldeles för mycket, Harley? Ja. Orkar du inte äta? Ja. Vi förstår ju hur mycket nytt det är när man kommer in i en bil. Och jag tror ju att ni allihopa har insett att vi har importerat den här bilen helt enkelt. Den är splirrans ny och vi har importerat den. Och i dagens episod så kommer jag inte prata någonting om detta. Men vi kommer komma tillbaka med en episod där vi pratar om allting som vi har lärt oss att säga när det gäller att importera en husbil. Och allt vad det innebär och runt omkring det och så. Och jag kom på mig själv nu när jag var inne i husbilen. Jag har inte kollat in på toa och jag har inte kollat säng. Och vi har ju bara varit där i en kvart ungefär. Men vad mycket nytt det är. Och vad heter det? Det här är ett modernt kylskåp. Jag vet inte riktigt hur man får på dem. Carola sa att du kan sätta på kylen. För det går ju i alla fall på 12 volt när vi kör. Och vi har hundmat och så det har varit checkstopp in. Men jag har ingen aning. Man sätter på en sån kyl. Vi får köra fram någonstans där vi får forska lite närmare. Ja. Och så har jag inte varit inne på toa. Så vi öppnar toa här nu för första gången och ser. Oj, vad ljus det var där. Det här gillar jag med vattenburet element. Även så man kan ha handdukar och grejer på. Porslinstoa såklart. Allting är så nytt och fint. Titta, det blev ett märke direkt när jag tog med tummen där. Usch. Den här inredningen var det vi ville ha. Vi älskar den. Den här lite mörkare inredningen. Fasen vad fina det är. Och så de här vita luckorna. Ja, det är så fint alltså. Visst är det fint? Ja, fantastiskt fint. Har du fått bort all plast nu? Ja. Får jag gå ut med den igen och slänga den bak? Ja, ja det är möjligt att Harley kanske äter om man får gå. Vad sa du? Just nu känner jag mig mest vara svettig. Det har varit varmt. Det är klimakteriet. Nej, det är det inte. Vad tur att vi inte tog den större, va? Det hade inte behövt. Nej, jag menar det. Här är mössan där jag kanske har om vi ska gå ut. Älskling, vad fin bil vi har. Får du plats med grejerna? Nej, det får jag inte. Men varför bör du rota upp den? Meningen är att ni ska ligga här. Harley, kom med. Kom med. Vi ska ju gå ut. Ja. Den belysningen och takbelysningen tänds samtidigt. Ja, vi ska ta oss upp mot Varberg. Så vi har 20 mil framför oss på eftermiddagen här nu. Det är lite snö som fasen gör det fortfarande. Och mycket trafik. Och en helt ny bil. Så man sitter väldigt bra i här bak. Jag är ganska säker på att vi får en plats där vid i hamnen i Varberg. Det hade varit perfekt. Där är lite lampor och upplyst och sådär också. Och så ska vi sätta oss och läsa manualer. Det blir riktigt skoj det. Eller hur? Manualer är alltid kul. Det kan man säga direkt så här. En importerad bil, då får man ju inte instruktionerna som man får av någon säljare och så. Men sen är det ju så, när du har fått instruktioner av en säljare, så efter 5 minuter så har du ju tappat mer än hälften av det ändå. Så man får liksom, då ska man helst filma det när man får instruktioner så man kan gå bak och titta och så. Sen får man ju inte alla instruktioner av en säljare. Så man får ändå sitta och försöka lära sig och så. Det är jättemycket att komma på. Speciellt det här med elektriska. Nu trodde vi att man kunde släcka lamporna uppe i sängen härifrån. Men vi har inte hittat lösningen ännu i alla fall. Bara en sån sak som att ställa in stolen tar ju en stund innan man får koll på de här knapparna. Jag tänkte jag skulle engagera mig lite grann i det nu. Ingen glödning på de här. Den startar fint och lätt. Tändes lampan over för dig där? Ja, jag har tänt den nu. Den går väl att dimma också, kan jag tänka mig. Ja, det gör den. Fan vad käckt. Så blir den inte så... Vad är det här för någonting? Är det upp och ner? Nej, det måste... Den var upp och ner. Ja, den var ju... Det var ju käckt. Gypsy Kings med Zelander. Födelsedagssättare vi pratar om bilder.
bakom ligger Burger King. Och så har vi Lidl där. Finns även Maxi där och Willys där borta. Och nu har vi tagit oss, inte så många mil. Herregud vilket riktigt skitväder vi har haft. Det var en bra start på vårat nya äventyr med Francia. Nej, riktigt pissigt. Och så har vägarna varit så där. Ni vet när slasket fryser till och det blir som puckelpist eller på att säga, men det blir så här knuggligt liksom. Och så har motorvägen varit avstängd i säkert 5 mil. Och vi fick köra innevägarna då bredvid motorvägen. Och det var så dåliga vägar. Så vi sa vi måste stanna. Vi måste köra och ställa oss för natten någonstans. Men så helt plötsligt så kom vi på motorvägen och så blev det lite bättre. Och det har snöat jättemycket. Bilen går hur fint som helst. Alltså jag är inte överraskad, för det förstår man ju. Men fan vad gott det var god den är att köra. Fantastiskt. Och det är klart att med en helintegrerad den här stora rutan och så, jag är ju inte van med det. Det blir ju en helt annan utsikt om man säger så. Så att... Men sen är det alla reglage och allting man ska komma underfund med. Alla knappar och hela den skiten. Det finns speciell värme för vindrutan. Den har jag inte hittat. Den hittade jag nu för några minuter sedan. Som gör att vindrutan tar mycket fortare och sådär då. Men det gäller att lära sig allting. Nu ska hundarna kissa lite. Sen blir det Burger King och sen åker vi vidare upp mot Varberg. Tända den där lilla Frankie-lampan. Den är sexig. God morgon på er allihopa förresten. Första natten i våra nya Frankie. Och när vi kom hit igår så blev det lite så att man fick liksom man fick lägga manken till för att inte bli irriterad om man säger så. Det var ju då dels på grund av att det var en ganska tuff resa upp hit. Det var 20 mil med inte snöstorm, men det snöade enormt mycket. Motorvägen var avstängd och vi fick köra på sån här knugglig isväg så det liksom vibrerade och skakade i bilen hela tiden. Det var till slut så att vi sa nej fan vi får köra av vägen. Och sen när vi kommer hit så ska vi få igång strömmen. Och innan den här Alde-pannan, jag har aldrig pillat med den så jag har ingen aning om hur den funkar. Men Carola fick fram bruksanvisningen och tittade lite på den och det gick ganska snabbt. Men ett problem var ju att grannen där borta hade tagit våran stolpe så jag var tvungen att gå och knacka på hans husbilsdörr där. Klockan var 22:20 eller 22:30 så det var inte supersent men alla bilar är ju liksom fördraget så man ser ju inte om de är vakna. Men han hade ju gått och lagt sig och så var det 200 eller 300 inne som bara skällde så in i helvete. Så man hörde bara hur han tog upp mörkläggningsgardiner och så ropade han, vad är det frågan om? Ja, jag ville bara påpeka att du har tagit uttaget till plats nummer 15 som vi har ställt oss på. Alltså till slut sa han, det drar ur kabeln då, sa han då. Ja, så vi fick kopplat in på den stolpen. Och jag hade ju ingen förlängningskabel i bilen här som vi varit och hämtat den. Så jag kunde inte ta något annat uttag. Men han sa att det uttaget som han skulle ha fungerar inte, sa han. Och att det var därför han hade gjort så. Men sen så verkade det som att vi liksom löste det hela. Så då lyckades vi hitta en indikation. Vi hade inga elektriska grejer med oss. Jo, till slut kom vi på att vi hade en laddare på 230. Så vi kunde se om lampan började lysa. Men i samma veva så såg vi på aldepannan en sån här kontakt som tändes som visade att vi fick ström från stolpen. Och så drog vi på aldepannan. Och det är klart, det tar ju alltid tid att värma upp vattenburet värmesystem. Det vet jag ju sedan tidigare för jag har haft det i båtar bland annat då. Men och jag tyckte det blev dåligt. Men och sen så var jag inte helt säker på hur många ampere stolpen var på. Men det var en 16 ampere stolpe här. Och den här pannan går att välja 1 kW, 2 kW eller 3 kW. Så det finns 3 valmöjligheter. Så jag drog faktiskt upp pannan till 3 kW. Och så kände jag på rörerna som kom ur pannan efter en stund. För
den är så pass bra placerad pannan i den här bilen så man bara lyfter en lucka och så ligger den väldigt servicevänligt där under. Så jag kände på de ställena där man kan känna och då kände jag att det började bli varmt. Och sen efter 10 minuter så var det riktigt varmt vattnet som kom ut. Och jag tror efter en kvart 20 minuter så sa Carola att det var väldigt god värme som kom bakom sofforna upp då. Så det gick ganska fort att få varmvatten att cirkulera runt i bilen. Och det är 2 minusgrader ute och vi har 21,5 grad inne i bilen nu och vi kör värmesystemet på 2 kilowatt. Så att det funkar faktiskt, det funkar bra med elen så här långt. Det är klart att ju kallare det blir ute desto svårare blir det ju och 3 kilowatt har man ju inte alltid på elstolpar men 2 kilowatt kan man ju ha. Så man kan definitivt köra el ner till ett par minus, det är inga konstigheter. Och nu har jag ställt termostaten på 21 grader så att, eller 21,5. Och så är det ju vattenburet värmeelement i badrummet där och det är jättevarmt och gott. Nej, så att det är spännande. Vi har ingen frukost, ingenting nu. Så att nu ska vi åka till någon makedonken typ och äta lite frukost. Vad mycket yta det är här. Vad mycket plats man har. Vi kan gå samtidigt. Jag har inte funderat på hur jag ska forma min datahörna. Så. Nej. Men det blir ju såklart inte så många alternativ som skärmen får sitta där borta. Jag tror att en 25 eller 27 tummare kommer att bli perfekt här. Det blir så rött. Ja, det blinkar. Jag måste också läsa på det. Kanske det man ska göra först innan man... Och jävlar. Vad var det där rosa? Jag tror det stämmer bara. Jag stänger av. Ja. Sen kände här. Den är riktad däråt och häråt. Jag måste lära mig det. Här kan man ändra reglage lite. Ja. När det ska blåsa. Ja. Nu ska vi åka till Biltema. Vi har varit och köpt varsin kopp kaffe på McDonalds. Nu ska vi åka till Biltema och köpa ett sämskinn och så en gummimatta fram här. Vad är det, Petter? Vad är det? Så nu har vi varit på Biltema och köpt lite småprylar. Och det är solsken och fint väder. Det är helt otroligt. Vilken skillnad till igår när det var snöstorm. Och här är ingen snö. Så det är fina vägar. Och jag märker fördelen med att köra automat kontra manuell växellåda. Det är jäkligt skönt med automat när man väl har det alltså. Fanns vad gott. Och vi ligger i 90 kilometer och den varvar ungefär 1800 varv. Så att den är väldigt lågvarvig när man ligger och kör över... I all hastighet tycker jag den ligger på väldigt höga växlar alltså. Ja, lite nödsnack där då, om man är lite motorintresserad. Nu har vi kommit till ett ställe dit jag har beställt LPG-gas och vi ska ha LPG, 2 flaskor som jag ska installera själv och de är på lunch nu så vi tänkte passa på att gå och käka lunch också medan de är på lunch och så ska vi hämta dem sen, betala, åka härifrån, åka vidare och så stoppa in flaskorna i gasolutrymmet. Jag har varit och kollat det så det är bara att sätta dit dem, sätta fast dem och så åker vi. Vi har varit och inhandlat LPG-gasflaskor nu och vi har åkt därifrån och nu är vi i Mariestad. Och så ska vi gå in på Rösta och så ska vi se om vi kan hitta en matta som vi kan ha i gången här. Och då har vi ju diskuterat lite, fast ska vi ha flera mattor eller ska vi ha en matta? För det är ju en massa luckor i golvet och man vill kunna komma åt dem. Men så sa vi det, hur ofta lyfter vi de luckorna? Det finns en lucka som går ner till ett lastutrymme.
Den lyfter man ju oftare. Men den är precis i början bakom stolarna här. Och då är det inte mycket du behöver flytta mattan. Så vi sa vi testar och ser om vi kan få ta på en lång matta. Jag har den säsongsnöjd. Det ringde i Carolas telefon och så märkte jag att det var något som inte stämde när hon pratade med den personen i andra ändan. Så plötsligt så ger hon mig telefonen. Precis som jag skulle lösa problemet. Jag hörde ju inte vad han sa. Och då... Då hade hon beställt mat på Foodora. Och den gubben som var i andra änden telefonen, han pratade inte ett ord svenska. Inte ren svenska. Nej, men jag förstod inte någonting vad han sa. Hur kan man ta ett sånt jobb då? Jag förstod inte heller vad han sa. Och jag försökte verkligen förklara var vi stod. Och så sa han campingen för husbilar. Vi stod inte på någon camping. Jag kan tänka mig att han har varit längst ut där. Men jag tog in det på kartan exakt. Där vi är. Den pizzan är frösen när vi får. Frösen. Jag står med en bruksanvisning här till aldepannan. Ja. Och försöker lära mig de olika grejerna. Det är ju den här, jag tror den här alden är ju kopplad ihop med Där kommer han nog airconditioning. Kommer han där? Jag tror det. Ska jag vinka på honom? Gör du? Hallå! Du hittar till slut? Ja, det är svårt. Ja, det är svårt, jag förstår det. Tack så mycket! Hej då! Hej, tyst! Jädrar vad gott det. Jag är hungrig. Jag tänkte att pizza är gott när man är hungrig. Men älskling, det var ju jag som skulle fixa mat Ja, idag. men jag fixar maten. Varför är jag som är jägaren i den här familjen? Heter denna Stockholm som jag håller i? Ja. Du. Din buse. Det blåste svinkallt när jag gick ut. Ja, över vattnet. Det ska ju hålla sig inland. Det är som du säger, det blåste ingenting när vi var ute med hundarna. Det var riktigt skönt då tycker jag. Men sen började det blåsa. Kanske kommer snöstorm hit. Nej, fan. Det har vi fått nog av nu. Helvete, inga mer snöstormar. Det var en tuff start på en ny bil kan man säga. Vi fick verkligen känna på och prova, ja. Pröva bilen direkt. Klarar han av en snöstorm? Och däcken funkar ju. Det var ju tur att det var såna här däck då. Och sen har hon tittat tillbaka. Ja. Det är säkert att man kan dra dem fram och tillbaka så. Ja, precis. För ibland vill man ju ha lite. Rejäla takluckor, fasen vad stora de är. Det blir bra sug igenom det när det är varmt ute. Ja, kanske ska dra igen dem nu när det är kallt. Det förvånar mig att det är ett litet löv i det nätet där. Insektsnätet. Kanske haft den öppen. Ja, någon har ju haft den öppen. Så. Varför är det så fläskigt? Då går jag och slänger det här skräpet. I kylan. 1 grad är det ute, 1 minus. Ja, det känns kallare. Jag ser att vi fortfarande är kopplade till landström och det är uppe i 18,5 grad nu. Vi har ställt den på 20,5. Den kommer långsamt upp. Det börjar på 16 grader. Jädrar vad kallt det var. Och så stod det stod en kvinna där på kajen. Hon stod precis vid vattnet. Med en svart, lång kappa på sig. Du får hoppas. Nej, men jag hoppade till för det var ju så stod som en vålnad där. Jag såg ju inte henne. Jag såg bara ett ansikte plötsligt några meter från. Hej, sa hon då. Varför stod du det? Tänkte jag bara helt stilla så här för sig själv. Precis vid kajkanten. Direkt in till checkpoint i Kuala Lumpur. Nu är det inte ens ett dygn tills vi får se om deras masterplan. 21 är det nu och den står på 21. Och det är minus 1 grad.
mycket änder var det där. Så skit i bakrutan. Ja, det var värsta smutsiga. Vår fina nya bil har blivit så smutsig. Här har jag suttit och läst bruksanvisningar. Jag har inte läst så många i och för sig. Man fastnar i en bruksanvisning. Ja, man fastnar i en och sen så sitter man och läser och så börjar man om och så läser man och så börjar man om. För att förstå allting. Duokontroll och laddare och aircondition och kylskåp och fasen och hans moster. Det är mycket att läsa på i en ny bil. Juldekoration börjar komma upp överallt nu. Vi är fortfarande i november. Här gick vi och promenerade med hundarna igår. Vi hade först en tanke att käka på restaurangen där, men det var inte människa där. Och sen så beställde Carola pizza så att det var mycket bättre. Och där borta står Frankie. Mariestad är en jäkla trevlig stad tycker jag. Där ligger Marianne också. En fin gammal båt. Det står Frankie. Det är ju en ganska stor bil men hon är ju kort så att, eller han är ju kort. Hon eller han, jag vet inte vad. Men den är ju kort. Så den ser ju lite avhuggen ut. Jag tycker i och för sig det är ganska gulligt. Men det är storbilskänsla i en liten bil skulle man kunna säga. Sen på den här bilen så har vi kameror runt om bilen så det sitter på varje sida. Så att det är jäkla fin backkamera från Dometic som man ser runt hela bilen när man fick parkerar och sådär. Det finns ju massor att lära sig nu framöver. Det är jättemycket att ta hand om. Nu har jag, det är låst här nu. Ja. Nu sitter det 2 stycken LPG-flaskor där inne som ska installeras också. Ja, spännande. Och så är det en jättestor markis med LED-ramp i och den LED-rampen är dimbar också. Det var ju lite kul. En annan grej som jag upptäckte igår det var att jag har samma typ av defroster som jag har på min Ford skåpbil hemma. Det är alltså inbyggda defroster i framrutan, alltså elektrisk defroster. Så att det är små trådar i hela framrutan på husbilen. Man trycker på en knapp och så defrostar den. Det är jäkligt käckt alltså. Jag har varit så jäkla nöjd med det på våran skåpbil. Speciellt om det är frost på utsidan. Och även imma då. Imman går bort väldigt, väldigt fort. Och så sitter det vinterdäck på. Så vi är utrustade för att dra iväg. Diesel. Truckdiesel alltså. Jag tycker hon engelskan är så sexig i sin röst. Du, ta tillbaka det där. Håller inte du med om det? Nej, då byter jag till en manlig röst om du säger så. Jag tycker det går det tror du? Ja, det går. Helt säker. Du har inte parkerat. Det gör man innan man stänger av. Ja, men jag stängde inte av. Det var ju den här jävla stoppen som stängde av. Ska jag gå ut tankar? Gör det. Jag har släppt ratten och lämnat över det Till chefen? till chefen. Ja, du säger det är bäst själv tycker jag. Och hon tycks trivas bra där. Hon säger hela tiden det känns bra älskling. Och det är ju bra att man kan turas om ibland om man känner för det. Jag gillar i och för sig att köra så att jag har aldrig några problem med det. Men man sitter jättegott i bilen och en grej som jag märker till nu det är ju att när jag sitter i strumporna här fram i passagerarsätet så jädrar vilken god varmluft det kommer där. Det känner man inte när man sitter med skor på sig på samma sätt. Men det var väldigt gott att värma upp fötterna där alltså. Och mattan gör att det känns varmt också. Ja, och så den här mjuka Nordfilsmattan här. Nej, det är väldigt god komfort. Med nya bilar så kan man ju räkna med att det finns småfel som behöver justeras. Så ett fel har vi hittat och det är att vindrutetorkarna tar inte på några ställen, vilket är väldigt irriterande. Och jag har jobbat lite med dem och försökt lösa det, men nej. Så att alternativet är att köpa 2 nya torkarblad och se om det gör saken bättre. Men vi får se. Irriterande när det är 2 fläckar som inte torkarna tar på. Det är lite konstigt faktiskt.
Och sen är det ju rätt mycket knappar och grejer man ska komma underfund med. Jag tror jag har kommit underfund med i alla fall en 5-6 knappar i alla fall, vet jag vad det är för någonting. Jag tycker du har pillat på allt i alla fall. Men vi får väl ta saker och ting pö om pö. Det som ligger närmast till hands nu när vi kommer hem, det är ju dels att bilen ska ju pyntas. Vi har ju köpt höst- och julpynt som ska in i bilen, så den kommer bli så jäkla mysig. Sen så har vi på vägen nu varit och hämtat LPG-gasflaskor. Det är ganska enkelt, det är inte så jäkla märkvärdigt. Och nu speciellt som bilen kommer från Tyskland så har den rätt kopplingar på slangar och alltihopa. Eftersom de här alugas LPG-flaskorna, de kommer från Tyskland, så att det är samma fattning och alltihopa. Så det är bara att skruva ihop det egentligen. Sen så måste man borra ett hål, eller vi väljer att borra ett hål för tankningsuttaget. Och det kommer jag att sätta i luckan till gasolutrymmet, så tänker jag sätta det uttaget där man sätter pistolen när man tankar då. Så att det är väl det jobbet som är störst, och sen det är att borra hål i luckan och så att det blir okej då. Sen så är det bara att skruva ihop grejerna. Men sen så är det ju en duokontroll på den här, och så är det något som kallas för Ice Age. Det är alltså en liten Ice X. Ice X heter det, en temperatursticka som man kan sätta på om det är väldigt kallt, så att inte duokontrollen fryser, om jag har fattat det hela rätt. Det sitter det på denna också. Och det är ju så att till de här LPG-flaskorna så har jag köpt en blåtandsmätare som då kommer göra att när den första flaskan är tom så går den över till flaska nummer 2, och på den sitter en blåtandsmätare, och då ser man när den börjar så att säga tummas då. Så att man har först en hel flaska och sen så får man indikation på blåtandsmätaren då. Det är ju inbyggd GPS och kartor i den här skärmen, och vi har använt den faktiskt nu. Och jag tycker den funkar jättebra. Däremot så har jag inte hunnit lära mig alla jädra knappar. Nej, på inhållig. Backa, in. Backa. Men jag tycker den här kartan verkar jäkligt check på den här 10-tums skärmen som sitter i bilen. Så den ska vi använda nu och se hur bra den är. Jag har ju en sån där Garmin GPS också hemma som man kan sätta här någonstans. Däremot så märker jag ju nu när det är en helintegrerad bil att det går ju inte att ha den Garmin GPSen i en ruta det året, eller i framrutan. Den hamnar ju alldeles för långt bort. Det är ju jättelångt fram till rutan. Så att den måste installeras på instrumentpanelen någonstans här i sådana fall. Ett trådlös laddningsfack för mobiltelefonen är. Ingen av oss har en aktuell telefon. Jag har en hemma som jag inte använder, som faktiskt är man kan lägga och ladda på plattan så. Jag får se om jag börjar använda den, för det är rätt käckt att bara stoppa in telefonen i facket och så funkar den per automatik. Du ser att det är ljus under pedalerna med, eller under dina... Det har jag inte sett innan. Det är belysning där vid fötterna. Jo, men det såg vi nog fast när vi åkte på natten. Ja, det var jag som undrade varför man hade det. Jo, men det är om du tappar något så ska du kunna hitta det, vet du. Du ska väl inte hålla på och leta efter det när du kör? Nej, men du kan göra det om du sitter bredvid mig, eller jag kan plocka upp det åt dig. Sen är det där med hundarna då. I hubben har vi ju haft en bur. En stor bur som vi har haft dem med. Till en början så var det rätt så, eller ja, nästan hela tiden när vi använt det så har det varit lite jobbigt, för Harley har en tendens att krypa väldigt tätt in till Alice och nästan lägga sig på henne, och det har varit ett problem. Sen så gjorde jag en skiljevägg och då blev det väldigt bra. Men den buren är lite för stor tycker vi för att ha här. Så vi planerar att köpa 2 mindre burar av samma fabrikat som den vi hade innan, som man bara fäller ihop när man inte använder den. Och då ska vi ha det här uppe på hyllorna. Det är en på varje sida, så då sätter vi dem här och så får hundarna vara där inne, och så ska jag göra något fäste så att jag kan spänna fast dem här. Och sen när man inte använder dem så fäller man ihop dem och så lägger de i lastutrymmet och så är de ur vägen då. Så det tror vi på. Det tror vi kommer bli väldigt, väldigt bra. Så vi får se. Allting är att prova sig fram här nu.
Men jag sitter väldigt bra. Sitter du bra? Ja, jag sitter bra. Ja. Härligt. Bränsleförbrukningen har jag ju funderat lite över. Det är en ganska så stor bil, även om den är liten. Men den är på 4,5 ton. Och hubben var på 3,5 ton. Så det är ju 1 ton till då. Så det är klart att bränsleförbrukningen måste ju bli annorlunda. Sen så finns det här är ju 2025 års modell, så det här är den sista växellådan man har gjort nu då, som är på 8 växlar. Och det är ju inte bara Fiat som har den växellådan, utan det är många olika fabrikat som använder sig av samma växellåda idag då. En 8-växlad automatlåda. Det finns 3 olika körlängder på den. Det finns ekonomi, standard och sport. Och jag tänkte vi ska prova det här med ekonomi då. Så att vi har kört på ekonomiinställningen nu sedan igår. Bränsleförbrukningen har nu då gått ner till 0,99, alltså precis under 0,98 var den på förut, så den pendlar lite där just nu. Men under 1 liter i alla fall kör vi bilen på. Det är lite ruggigt väder och det blåser ganska bra så där, så att motvind, så att jag vet inte hur långt ner man kan komma, men det är klart att på längre sträckor så kan vi säkert komma ner mot kanske 0,9 till och med. Så 1 deciliter under litern, och det tycker jag är väldigt, väldigt bra. Vad var det? Jag tror det var en rovfågel, men det var en skylt som jag satt upp som en fågel. Och sen själva instrumenteringen på bilen gillar jag jättemycket. Det är mycket att lära såklart, men det är så många menyer och grejer man kan bläddra. Men jag börjar få in stuk, eller hur det är uppbyggt så att säga. Nej. Så nu har vi bara... Vi har 21 mil kvar hem och när vi kommer hem så... Ja, nu kommer vi hem lite sent idag. Vi kommer hem klockan 6:26. Men sen dagarna som kommer nu så blir det att greja med Frankie hela tiden. Ska pyssla igen. Och du får lära dig lite saker. Ja, det är ju en hel jäkla... Alltså det är en hel väska full med instruktionsböcker. Så man får ju ta de som känns viktigast. Jag satt och läste lite på laddaren som är i bilen. Vad det är för typ av laddare, hur många ampere den laddar med och sådär. Det satt jag och kollade på i morse, och så finns det ju... På taket sitter det 200 watt solceller. Två stycken 100 watt solceller sitter det där. Och så är det litiumbatterier. Och jag tror det är 210 eller 220 ampere litiumbatterier. Så inte riktigt lika mycket som det var i hubben. Men det är också någonting som vi provar nu och ser hur detta känns och fungerar. Sen får vi se om vi ändrar och sätter mer kapacitet på batterierna. Men så som det är nu så låter vi det vara så. Och till detta då så är det en panel för solcellsregulatorn. En separat. Och den kan man koppla via blåtand så du kan se den i mobilen. Men det har jag inte heller kommit underfund med, för jag har inte lagt tillräckligt mycket jobb på det. Du drar den hit utan du ska... Och sen så är den är så att säga kopplad till den stora panelen också. Så att de är ihopkopplade alla grejer. Och så finns det en inverter med en egen panel också. Så sitter det som vi också ska försöka komma underfund med. Så det finns en hel del att jobba med, om man säger så. Du jobbar på bra, ser jag. Du vill ha med långtradarna. Ja, de stänker ju på mig. De körde under 90 så jag kör om. Carola är lite tyngre på foten än vad jag är. Det brukar hon vara faktiskt. Men vi tuggar på här. Milerna tuggar ner och vi tuggar på. Stort tack för att... Nej. Så det var allt för idag, och det var väldigt, väldigt mycket. Men till alla er som har orkat vara med så här långt idag, stort tack. Nu har ni fått en inblick i vad vi håller på med och vad som har hänt. Ny bil, och vi kommer åka ut med Frankelito rätt så länge nu och ta oss ner i Europa en sväng är tanken. Vi ska vara hemma och fira jul och sen så drar vi. Så att stort tack för idag, och så glöm inte att trycka på prenumerera om ni inte redan är prenumeranter. Kommentera gärna, det är alltid kul att se vad ni tycker och tänker och skriver. Och så tumme upp, och så hype som man har börjat med nu för tiden också. Jag har precis suttit här och gjort i ordning med bubbelglasen så de sitter i vitrinskåpet. Och
de sitter faktiskt med magnet. Det är ganska fräckt faktiskt. Så att det ska vi testa med lite andra grejer också som vi ska ha magnet på och sådär. Så häng ut, det kommer fler filmer. Vi åker ut med hubben, höll jag på att säga, hubben. Frankelito snart igen. Ha det bra nu, tack för idag, hej då!